Okej, måndag. Nästa vecka så att säga här. Sitter och faktiskt och klipper det ni precis har börjat kolla på. Men någonting har hänt med filmfilen som egentligen ska vara där efter att jag åkte rullskidor. Jag tänkte helt enkelt berätta då vad det jag har gjort då. Jag är ute och, det är ju mängdvecka. Tanken är att försöka komma upp i 24 timmar den här veckan. Jag körde 4 timmar skate igår och idag åkte jag, idag då, i tisdags blir det, så åkte jag 4 timmar klassiskt. Och det var det ni såg här i första lilla musikrullningen där. Så jag egentligen bara det inflikat. Inte riktigt van med 400 där ännu. Jag hoppas att det kommer under veckan här. Så, det var det. Då fortsätter vi med filmen kort och gott. Okej, onsdag morgon. Och nu springer jag myrrundan med skidmärksvetet. Det ska erkännas. Jag är lite trött i ben. Självförhållande såklart, men ändå. Alltså bara lite morgonmörbultar. Vi får se. Jag fan, dök upp någon som ser ut. Måste jag springa. Se om det var ens. Det är ut på turen. Det har aldrig varit så här blött innan, vad jag vet. Så, tillbaka från Lermyren. Det är snart 3 timmar. Det är därför jag befinner mig. Jag gör just nu. Uppe vid fyran då. Jag kom tillbaka till stadion. Jag hade sprungit typ 2.40. Jag vill ha 3 timmar på den här turen i alla fall. Så då tog jag följe med Marcus Rus. En bit på väg mot körfältet, sen fick jag hemåt. Det är kanon. I alla fall kul att träna med lite folk ändå på ett tag sen. Sprang med Marcus då och Adam Persson hakar på sig också. En fin fart. Känns bra faktiskt, så det är kul. Formen känns god. Träningståligheten bra. Jag klagar inte. Nu ska vi hem och käka lunch. Och det är nu vi. Nu får vi se. Lunch blir det. Lördag morgon. Klockan är 8. Typ. 10:08 till fäst. Jag ska möta upp de andra 8. Nu får vi köra 4 timmars pass. Startning. Det blir jag, Filip Rosjö och Johnny Engström. Vi ska ut nu, så det blir skoj. Men kommer med Johnny faktiskt, han rejsade igår. I samband med rullskiftet SM. Ett lopp som jag missade och anmälde mig till. Det kan vara ibland. Med spetsarna sjung på sista versen. Och bara göra så gott igår då. Och det ska bli skapligt. Nu var det faktiskt inte mycket kvar på den. Han får inte rola vad man gör sig. Så är det. Jag ska läsa på spetsarna här som står på den här tuffan.
Jajamän. Det här läget med Småland. Ja. Fick vi något utbrott? Ja, okej. Okay. Hej, hej. Hej, vloggen. Filmar. Ja, tiden. So far so good. Tänker jag på. Två timmar åt. Halvvägs. Och där, det är det du ska. Kanon. Just det. Jag kommer till min kännedom att jag tenderar att filma underifrån så här. Tjingling. Jag ska bara filma uppifrån så. Nej, men det är kul om man kunde glädja folk med det. Jag försöker tänka på det. Men nu måste jag tänka på det för att fatta gruppen. Vi ses. Så, hemma igen. 4:23. Och knappt 73 kilometer. Det här var kämpigt. Det var inga vidare spetsar nu på slutet. Men nu är vi klar för den här veckan. Det här är inte lika farligt som det ser ut, men ja, det var någon blåsa som sprack någon gång. Nej, nu är jag trött. Där är straffet. Svider fruktansvärt. Gör det. Jag ska ta ut lite mer när jag kommer upp i lägenheten. Jag ska sälja av skidorna först. Det har ju regnat hit hela vägen. Viktigt att jag regnar efter aktivitet i blött väglag. Och så bort lite grejer. Sen när jag börjar närma sig höst också så är det viktigt att här smörjer de. Smörjaren skinar ju ibland på lagarna. Skulle kunna göra en liten, vad säger man, tutorial på engelska. Om i alla fall jag brukar göra. Men det blir inte det. Kanske facit, men det är ett sätt. Jag börjar följa av både skidor och bättre fänger. Tvåmetersdraget kan bruka ha när det regnar. Det är inte bra för bra kedjor. Men så är det ibland. Lösa det lite oavsett. Så, det är söndag morgon. Jag är färdigtränad för veckan och just nu håller på att forma kvällens middag. Det ska jag pizza, tänkte vi. Samtidigt så kollar jag just nu på topprullen på Facebook. Har ju tyvärr inte möjlighet att åka ner i år. Kommer jag nog ganska nära. Så ska jag följa mig. Gott igår här. Sen tar jag pizza. Fix. Det här var trogon topprullen. Ganska bra startfält. Spontant sett man väl kanske. Ja. Jag hoppas ju på Affe, eller någon av mina klubbkompisar. Affe, Samuel, tyvärr Andreas sjuk. Vilket var väldigt tråkigt, men så kan det gå ibland. Han har åkt bra hittills, så det är bra. Vi har i alla fall Alfred, vi har Samuel och vi har Gösta till start här i klassen. Och så har vi Rebecka Lekberg och Kajs Ekenberg i damklass. Vi
ses du. Ska jag skjuta på mina pizzor där? Åkare som varvas samtidigt. Nu måste de nästan hålla igen lite grann. Men de kommer förbi. De kommer förbi. Det är inga problem. Alltså går. Han har 1,5 meter på Marcus Johansson. Nu kör Jocke. Kör! Där har vi Affe. Han körde fortare ner bilen här nu. Ja, Marcus Johansson fortfarande 2 meter bakom. Affe vinner. Han tar det. Men det är Alfred som har avgjort det här. Jag är ganska säker på att Alfred drar. Johansson går för att komma. Han kommer nog klara andra platsen. Vi har en liten bit kvar här, så Jutterström och Gispa har chansen fortfarande. Men Affe har ställt av dem här. Alfred Buskvist från hemmakampen. 10 meter. Ja då. De andra. Så det är en... Då Marcus Johansson kommer då in som 2, Axel Jutterström 3, Thomas Gifsta går i mål. Snyggt! Blev som vi hoppades. Åh, oh, det var gott att sträcka ut benen. Då är det alltså måndag och jag ska klämma ihop den här veckan och avsluta den helt enkelt. Som ni såg, det blev en del bär. 4 liter gjorde vi igår och totalt har vi nu plockat 10 liter. Vilket ändå får anses ganska bra. Vårt största problem just nu är att frysen inte riktigt räcker till. För här finns det blåbär. Det är burkar här också. Jag har också en del blåbär här i syltform. Så det är fint. Men jag kom upp i 24 timmar. Som planerat och bra känsla faktiskt, måste jag säga. Det rullar på. Orken är bra, kroppen känns bra, tekniken känns bra. Livet leker helt enkelt. Och nu ska jag alldeles strax här iväg och jobba för första gången här på 3 veckor. 3,5 vecka. Semestern är slut. Tillbaka till verkligheten och vardagen. Det säger så för nu. Här inne hinner ju inte jag stå och drälla. Så vi tar vid nästa vecka igen. Hörs, hej.